Med presentera läget i Microsoft Forms kan du låta dina deltagare på en föreläsning svara på en enkät eller ett quiz via mobilen och du kan visa svaren så snart de skickats in. Det går till och med att bädda in funktionen i en PowerPoint. Du börjar i Forms online-verktyg och dit kan du hitta via Greenroom eller helt enkelt via forms.office.com. Och skulle det frågas efter inloggning så är det din helt vanliga HKR-inloggning. Om du vill göra ett quiz så klickar du på nytt test och om du vill göra en enkät så är det nytt formulär du ska göra. Jag tänker göra en kort enkät där jag vill att studenterna ska ta ställning själva först innan vi går vidare till diskussioner i grupp. Så jag klickar på nytt formulär. Och jag tar och börjar med en inställning som är superviktig. Den går egentligen att göra när som helst men jag tycker det är lika bra att göra den nu så glömmer jag den inte. På knappen Samla in svar så väljer jag Alla kan svara. Det gör att enkäten blir anonym och det gör också att det blir lättare att svara på den i mobilen eftersom att det inte krävs en inloggning. När jag har gjort valet kan jag bara stänga den här rutan. Och sen är det dags att börja med enkäten. Jag skriver en rubrik. Det kan lite lustigt ploppa upp förslag på frågor som kanske inte alls har någonting med det jag vill fråga om att göra. De behöver jag inte bry mig om, utan jag kan bara klicka på att stänga här så är de borta. Istället klickar jag att jag vill ha en ny fråga och vilken typ av fråga jag vill ha. Alla frågetyper är egentligen möjliga att använda men de som funkar bäst i presentera-läget tycker jag är val och omdöme. Och jag vill göra det enkelt så jag tar och börjar med en omdömesfråga. Själva frågan. Hur många nivåer det ska finnas i svaret. Och någonting att klicka på. Jag tänkte hitta tummen upp. Och sen ska jag ha en ny fråga. Och den här gången vill jag ha en valfråga. För att få fler alternativ kan jag klicka på Lägg till alternativ eller helt enkelt trycka Enter. Här vill jag att man ska kunna välja två stycken och då bockar jag för att jag vill ha flera svar och sen så bockar jag för att jag vill begränsa till att man får välja högst två alternativ. Har du tänkt på att jag inte sparar? Forms sparar automatiskt och om jag känner mig osäker så kan jag kontrollera genom att klicka i ovankanten. På format finns en del att välja mellan. Här finns ett antal olika mallar som jag kan välja på, men jag nöjer mig med att helt enkelt bara välja en färg. Och nu är jag klar, så nu ska jag testa min enkät. Och jag rekommenderar verkligen att du gör det med din också, för det är alltid bra att testa innan man kör i skarpt läge. Jag klickar på presentera. Och så plockar jag upp min mobiltelefon och skannar QR-koden. Och så snart jag har skickat svaret i mobilen så kan jag se att det fungerar. Här är mitt första svar. Och med pilarna under frågan så kommer jag vidare till nästa fråga och kan se det inskickade svaret där också. Jag testar att skicka några gånger till och nu känner jag mig nöjd med testandet och klickar på krysset uppe till höger för att stänga presentationsläget. Nu vill jag ju ta bort mina testsvar så jag går till fliken svar. Och det är också här du har alla svaren samlade efter att enkäten är genomförd. Men nu vill jag ju rensa den så då klickar jag på prickarna och så väljer jag att jag vill ta bort alla svar och ta bort. Då är min enkät helt färdig att använda. Och ett sätt att använda den i framtiden det är ju alltså att gå tillbaka via Forms, öppna enkäten och köra igång presentera läget. För nu ska ju alla inställningar vara korrekta. Men det går också att använda den i PowerPoint. I så fall går jag till min presentation i PowerPoint. Och så ser jag till så att jag har en helt ny tom bild. Och sen går jag till fliken Infoga och letar upp knappen Forms. När den här filmen spelas in så är det en nästan helt ny funktion i PowerPoint. Och om uppdateringen inte har kommit till dig ännu så får du använda presentationsläget i Forms istället, så som jag visade förut. Men jag har knappen så jag klickar på den. Då får jag upp en lista över de formulär jag har gjort och så klickar jag på det formulär jag vill använda. Och väljer infoga. Och sen kan jag välja att det ska vara en interaktiv presentation. Eftersom att jag vill ju kunna köra den här i min PowerPoint. Och då ser du att den infogas i PowerPointen. Och när jag visar min PowerPoint så kommer mina deltagare att kunna skanna QR-koden och skicka sina svar.
Och svaren kommer att komma direkt in i presentationsläget i PowerPoint. Och jag har samma funktion som jag visade tidigare med att jag kan växla mellan frågorna med pilar under frågan.